Tjenare, tjenare och kommer välkommen till lite mer Zevtech här på min kanal. Yes, då var det dags igen för vår underbara serie vid namn Zevtech, som är så sjukt uppskattad av er alla som tittar på denna serie. Oj, vilken hype. Idag så ska vi äntligen, ja, ni ser, jag har massa neddesludge här som jag glömde plocka ur. Nu kan inte jag få ur den där heller och så. Skift lite visst inte. Kolla här. Ja, vi kan väl skicka i de här också när vi ändrar. Vi har 37 stycken Nether Bricks, 36 stycken Bricks och 9 Blaze Powder. Det är vad som krävs för att göra en hel Blast Furnace. Förstår du hur hype jag är? Den här Blast Furnacen har jag jagat efter nu i bra många avsnitt. Eller nej, inte supermånga, men relativt i alla fall. Just det här om att få Nether Bricks liksom. Nog för att jag har tittat ut det här måttet på internet, vilket kanske inte riktigt stämmer, men det ska vara så att vi ska ha 34 såna här. Men vi fick spara 27. Ja, vi börjar väl bygga den då. Jag som trodde att måttet stämde som jag hittade på internet, men nej då. Det ska vara 34 stycken Blast Furnace Bricks. Så ja, men jag tänker i alla fall bygga den i alla fall. Och se så att vi kanske kan få rätt här. Så första lagret är det 6x6. Tjo. Och nästa lager ska vara tomrum. Och nästa lager ska vara tomrum. Och sen ska det vara en. För man kan väl inte bara göra en högst. Jag vet inte, jag ska hämta min hammare. Min fina engineershammare som vi har här. Engineershammare. Nej, vet ni vad vi har glömt? Vi har glömt sätta ett like-mål. Kolla, det funkar inte. Det funkar inte. Nej, men jag tycker det att eftersom att ni är så underbara och är så sjukt duktiga på det där med att likea, så kör vi på den unika standarden. Unika är den inte, för vi kör i varenda video. Men 300 saftiga likes så här dagen efter Valborg. När man är trött. jag ska fixa resten av allting som krävs, så ska vi få ihop den här Blast Furnace. Så be right back. Det var inte så att de hade att det var så att jag hade för lite blocks, utan de har ändrat receptet på den här också sen jag körde sist, vilket var sjukt länge sedan. Men du zombie, du ska inte bråka med mig, det vet du. Du vet att det alltid slutar illa. Men jag hade inte för lite bricks, utan det var bara så att de har ändrat receptet. Så nu tar vi den, smack, kolla, den är precis likadant byggd som den andra där. Men, här ser ni, här kan vi börja fixa stil, tror jag. Jag tror det i alla fall. Jag ska se, stil, så att inte jag ljuger för er. För det första, vart har vi där stil ingått? Blast Furnace. Iron ingot, blaze steel, okej, check. Okej, jättebra. Så då behöver vi iron ingots. Har vi några iron ingots ligger? Det har vi. Två stycken, det var inte så där superduper mycket. Men det räcker för att vi ska kunna göra en sån här. Då behöver vi steel, men vänta här. Det blast on, precis, då blir vi klara med den också. Alltså, grymt. Workbenchcraft, jag ska bara se vad circuit boarden behövde. Så circuit. Den behövde, just det var det där jättekonstiga glaset. Ja, men det där blir ju inte så jobbigt att göra bara man sätter sig in i det. Eftersom det är main questet, så det är därför jag fokuserade lite på den. Vi kan ju göra så här också. Den vill jag att vi ska göra. Okej, metal press, det har jag inte ens. Så nu fokuserar vi på det vi höll på med, vilket är här. Så i med dig där, så i med dem. Okej, vi vill ha, kan vi använda coal i den? Det kan vi göra, vad bra. Coal har ju lite mer burn time. Den brinner ju lite längre tid än vad vanlig kol gör. Så den är ju typ lite bättre sådär. Ska se, massa Crisendoyle. Frågan är vart vi ska lägga det så länge. Vi lägger det i den här, i min engineer-kista. Obviously, det känns ju ganska självklart faktiskt. Faktiskt är det ju så. Man lägger ju inte någonstans där det är orelevant. Vilket jag har en grym tendens av att göra. Nu springer jag fram och tillbaka här otroligt mycket. Lugna dig kompis. Alltså, det är ju, du går för hjärtinfarkt om du ska springa fram och tillbaka sådär. Ska droppa ur det där också. Så. Alltså, vi har sån ostruktur. Men vi börjar få upp drawers. Så det börjar bli lite struktur. Men jag ser ett litet problem. Jag har ingen mat i huvud taget.
Jo, vi har 2 stycken bröd. Har vi något kött vi kan... Nej, men du, titta. Titta, vi hade mackor där. Perfekt. Så, hur går det för de här? Har vi fått ut någon stil? En stil. Och då är den klar. Och då kan vi göra en water wheel. Fick man slagg också. Hej häst, du var en fin häst som dök upp mitt från ingenstans. Inte nå spöklikt sådär, men vi ska göra water wheel. Så då ska vi först göra 3 stycken sådana. Ja, men det blir ju jätteenkelt. Det är ju ett mindre problem. Vi har ju inte lika stort problem med Crescent Oil längre. Det är ett minneblott, förstår du. Okej, vi har 60 stycken också. Jag var ute på en liten huggfärd, eller vad man ska säga. Jag var ute och hugg massa ved, bara för att jag vet att vi kommer behöva otroligt mycket. Så jag drog till ett land i fjärran, där jag fixade otroligt mycket ved. Eller någonting sånt. Hur ser det ut? Har vi 50 stycken? Det lär räcka. Annars fixar vi bara mer. Vi har inte ens tillräckligt med Crescent Oil för det. Eller jo, egentligen, om jag springer och hämtar mer så har vi. Vi gör nog det. Ja, det gör vi. Vi springer med våra buckets bort till vår fina coke. Men kan jag få gå ut här? Tack så mycket. Så, bup. Så har vi väldigt mycket sån här treated wood. Väldigt mycket snackar vi nu. en och en halv stack. Det lär räcka. Så då ska vi göra massa stakes först. Och sen så var det 3 stycken, 4 stycken. Så. Och sen den. Och stil i mitten. Där. Water wheel is in my hands. Då ska vi placera ut den här också. Då behöver vi en kinetic dynamo. Och sen ska vi placera ut den här vid vatten. Alltså vi har ju inte gjort något vattenhål här i närheten. Så frågan är om jag ska placera det här nere vid det här lilla vattenplacet. Det är frågan där. Vi kommer i alla fall få bygga någonting för att det ska se bra ut. Så vi tar det här treated wood. Och så gör vi någonting halvdant. Oh, just det, den måste göra så det rinner vatten ovanifrån och grejer. Så jättejobbig. Frågan är hur stor den är ens. Den ska alltså ner 2 block. Så den ska alltså typ sitta där. I guess. Först ska jag göra ett hål här, obviously. Och så kinetic dynamo på där. Göra hål först. Så. Och nu rör den sig otroligt sakta. Men det är för att vi ska bygga en grej också. Först och främst så ska jag hämta en bucket. Vi behöver en bucket. Jag gillar det aggressiva låtsen att säga bucket. Vart har vi bucketsen? Vart har vi bucketsen? Men bucketsen har vi ju... De har vi ju på oss. Vad pratar du om, kompis? För vi behöver vatten. Har jag sagt 15 gånger nu. Hej på dig, mister. Ta det här besvärdet som jag fick av din broder. Så. Hämta lite buckets här. Sen ska vi bygga en väldigt halvdan plattform här. Så. Upp en sådär. Jag kommer inte ihåg hur man gör det här jätteeffektivt. Det gör jag faktiskt inte. För det var så länge sedan jag byggde en sån här. Det här ska inte bort. Eller det ska inte sitta där med det. Och vi kommer ta bort. Vi kommer ta bort massa. Massa block. De ska inte sitta så här allihopa. Men så. Och så rinner det. Huller och buller sådär. Det ska det inte göra. Så nu ser ni att det går otroligt mycket snabbare. Nu ska vi ta bort massa här som inte är. Och sen så ska man göra. Jag ska se här om jag kommer ihåg. Alltså det är så mycket. Det är så mycket. Sen ska man kunna göra så att det rinner framifrån här också. Ska det gå ännu snabbare. Så. Och sen så. Nu går det riktigt snabbt, ser ni. Nu har vi börjat komma in i hur byggnaden ska se ut.
Nu vet jag inte varför det rinner där på sidan. Men sluta upp med det där, din goal. Du är inte farlig någonstans. Du bara är väldigt ful. Oj, det var jag aggressiv. Så. Det ska inte rinna ner på sidorna här. Ska det ju inte göra. Där ska det vara ett block. Men där behöver det inte åt. Så. Satan vad fult det blir. Men det gör sin funktion. Ja, det är inte vackert. Och det går säkert att göra ännu mer effektivt än vad jag har gjort det här. Men... det är bland de mest effektiva sätten som jag vet. Sen kanske det inte ska vara så där också. Så. Kan ju göra ett ben ner här också så ser det lite bättre ut. Så. Nu genererar ju inte den här OP mycket. Alltså man kan ju göra en mycket, mycket, mycket bättre. Typ göra så att det rinner vatten framifrån också. Men jag glömmer bort hur man gör så att det blir bra. Men det här funkar. Det funkar för stunden. Vi behöver som sagt inte göra det. Här behöver det ju för sig vara öppet. Inte där. Det går att sätta den på sidan också. Jag syftar på när vi ska börja placera ut ström och sånt. Så behöver man lite öppet. För vi ska ju dra upp strömkablar hit. Där nerifrån nu. Jag ska titta vad nästa quest är bara. Jag gick direkt på det här questet som är för circuitboarden. Och den vi måste lägga in nu är en copperplate. Och titta, circuitboard. Inte för jag vet vad jag ska ha den till. Men vi har gjort den för det är det de vill. Så den de vill att vi ska göra nästa gång för att vi ska kunna komma någon vart. Alltså för att klara av main questen. Så är det use the core sample drill to locate both ore, veins and liquid under the surface per chunk. Don't forget it requires power and you can place the samples on the ground by shift click. Okej, men först ska vi alltså use the redstone engine to begin powering your buildcraft pipes. Redstone engine. Ska vi bygga vår första motor alltså? Okej, det var därför vi skulle ha den. Och sen redstone engine block. Redstone en... okej. Det här är ganska mycket, men... inte så jätteavancerat. Stickerpacing har man på standardvis. Ja. Ja, men nej, det här ska ju inte vara allt för farligt. Gearcast. Ja, men det kan vi också fixa. Men gör man det... gör man gear i den här då... ska vi se här. Där. Gear. Nej, det finns inget gear här inte. Då är det väl så att jag får göra en typ av gear. Oh, vad är det här? Iron gear. Måste ha metal press bara bra. Men... en vanlig wood eller någonting. Stone gear då. Wooden gear. Ja, det lär vi kunna använda. Så buffalo tooth. Åh, just det. Nej, men här är lättare. Glue stick. Så. Okej, det här är ännu enklare. Nu kör vi på det här då. Och sen så gör vi en mall utav det här. För det lär ju gå. Så vi tar ju en massa wood. Här två stycken hade vi. Okej, det var inte massor men. Det var det vi hade. Så ska vi springa ner hit. Till mitt vattenverk här. Och så smack, smack. Okej. Och sen. En gång till. Och så. En gång till. Och en sista gång. Då blir det gear. Ja, men precis. Vad bra. Vi har fyra stycken gears. Nu är noll på. Så. Och sen så ska vi göra en. Jag tror att det ska gå att göra en mall utav trä. Alltså att man lägger i trä där. Och sen så tar man gold och häller. Det kunde man inte göra. Måste man göra om den till sten? And how the F do I do that? Iron. För en sån här grej har ju inte jag liksom. Lead. Silver. Vi söker på gear. Jaha, det är inte samma typ av gear verkar det som. För det är den här jag har gjort. Stone gear. Ja, men just det. Ja, just det. Nu. Nu är jag med i svängarna.
Jag ska se om det går att bara ta vanlig cobblestone. Eller om de vill att det ska vara fin sten. Det vet man ju inte. Så. Jajamensan. Och sen skickar vi in den här. Nu ska vi se om vi kan göra en cast utav den. Så. Där. Jajamensan har jag sagt det 40 gånger nu i det här avsnittet. Vi ska ha redstone också i den där. Tinkersugnen. Kastar i 13 stycken. Det lär räcka. Och så in med dig där. Nu var det någon som tutade här. Redstone. Redstone engine. Där. Den var den, ja. Och den här skulle man ha alloy plate. Då kan man göra en plate cast. Ja, då gör vi det. Hur går det för det här då? Vi behöver plate då. Plate, plate. Nej, vi behöver inte plate. Vi vad jag är dum alltså. Vi behöver ju bara göra så här. Smack och så iron. Så. Oh baby, I love. Så, och sen ska vi i med den här. Ta hammaren. Smack, smack, smack. Jag sa smack, smack, smack. Och så går hammaren sönder. Vad är det för sätt? Så. Där. Och sen så vill vi ha gold. Så. Inte för att jag tror att jag tillräckligt med iron eller redstone redan nu. Men vi får helt enkelt se. Och jag behöver 4 stycken plates. Så. Redstone. Eller vänta, va? Är det någon konstig redstone? Vad är det här? Konstantan. Nickel och koppar. Vi måste göra värsta blandningen här. Har vi någon nickel eller någonting? Koppar har vi. Har vi någon nickel i huvud taget? Ja, det har vi. Vilken är det? Är det den? Ja. Jag ska se här så att vi gör rätt. Nickel och koppar. Har vi koppar i? Ja. Men vi behöver mer koppar, skulle jag tro. Jag tror inte det där räcker. Är det där som är koppar? Nej, den. Nej, den. Där har vi. Copper, copper, copper. Jag stämmer på att de är inte i rätt färger liksom. Så, då ska vi bara vänta tills det där vill smälta. Så, be right back. Och sen så ska vi i med en sista ingrediens efter redstonen. Och det är glowstone dust. Jag ska se om den här vill smälta. Ja, precis. Det blir bra. För redstone, då är det glowstone dust, redstone och konstantan. Och konstantan har vi där. Och sen så är det glowstone och redstone har vi där. Så det är bara glowstone kvar och då ska vi få fram sån här redstone alloy. För det var väl där vi behövde för att... Ja, precis. För att det är 2 gears vi behöver och sen så är det 4 stycken plates. Jajamensan. Men vi behöver även 4 stycken iron plates. Åh, kolla vad bra. Varför har jag inte tänkt på det tidigare? Jag kan göra plates direkt här bara. I've been so stupid. Så är det ibland. Och så en till plate här. Alltså ni ser hur smidigt det här går jämfört med att man går bak och slå på den där grejen och sen gå tillbaka hit på. Ja, det här är mycket smidigare. Så. Där redstone alloy. 2 blocks. Okej, det vart mer än vad jag trodde. 4 stycken plates var det, va? Mm. Är det där ens rätt? Jag hoppas på det. Så att vi inte får fel plate eller någonting. Det blir så pinsamt. Jo, det här är korrekt. Vad bra. 4 stycken sådana behöver vi. Sen så var det en vacuum. Men jag tror att vi fick 3 stycken vacuum förut. Så det ska räcka. Så en till. Och sen så är det 2 gears. Så låt oss fixa det. Så. Men kan vi hänga upp. Hänger vi där och där. Och det räcker. Åh, vad underbart att man slipper hålla på och fixa mer. Så, och sen där sista. The last but not least. Behöver glas också. Har vi nå här? Nej.
Då får vi smälta lite sand. Nej, det är två stycken. Great, precis vad vi behöver. Och sen så behöver vi vacuum. Ja, oh, titta, så vi har ju allting. Och kretskortet har vi. Och sen så två stycken sån här. Och så två stycken sticky pistons. Och det lär vi ju kunna ordna. Nu ska vi se, nu ska vi se, nu ska vi se. Vi har två stycken där. Jag tror vi har allting nu. Jag tror vi har allting. Alltså det är första gången någonting går så här smooth. Titta, redstone och sen nu. Boom, redstone engine. Upgrade your line. Min första elektricitet är gjord. Nu är vi från och med nu elektriker. Elektronik, ost, ja. Så det man gör med den här för att den här ska funka, den här motorn liksom ska generera någonting, är, har jag för mig, om jag kommer ihåg hur redstone engine fungerar, men den ska inte vara alls så avancerad. Så det ska vara en sån och sen ska man bygga en lever. Vänta, varför har jag en extra sticky pit? I don't know. Men sen ska det bara vara, jag har för mig att det ska vara redstone signal i alla fall för att den ska funka. Ja, vi får titta vidare på det där sen tycker jag. Men det här var faktiskt allting utav det här avsnittet. Om ni gillar det såg så får ni absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen. Och sen så trycka på den här fina prenumerationsklockan som finns där nere. Så får vi höra oss i nästa avsnitt. Men tills dess får ni ha det så sjukt jävla bra. Så hörs vi. Tack och hej. Lev på steg. Booyah.